Anrika Hammarby IF är unikt i svensk fotboll. Kärleken från fansen tycks outtömlig trots att laget i 5 långa år legat utanför allsvenskan och gång på gång misslyckats med att ta sig upp. Sorger har staplats på sorger, men hoppet har alltid funnits kvar. Inför årets säsong gjordes ett dramatiskt skifte. Halva truppen byttes ut och man värvade tränaren Nanne Bergstrand. Lugn, metodisk och annorlunda. Det är en ny tid för Hammarby och denna säsong är drömmen om allsvenskan tillbaka med full kraft. Och sen har vi lite likadant här. Här har jag 2 småkillar då som bor bakom i det huset som flyttade in för några år sedan. Och kör stenhårt Bayern-racet med pappan. Så de går ju också på matcherna. Och så rakt över har man då Kalle som har bott här i 40 år. Och innan i alla år drev Hammarby cykel med sin son. Jag känner att jag bott här i 17 år. Vi har hamnat rätt kan man säga. Ändå kommer vi från Södermalm innan. Det tog många år innan jag anpassade mig här. Men jag känner att jag bara får bra struk på grannarna också. Såna här dagar är det väl bra med inomhusarena, men samtidigt så stod man ju under tak på gamla arenan. Det är matchdag i Bayernland. Syrianska väntar på hemmaplan. Hammarby ligger 2 i tabellen på en av de gyllene direktplatserna till allsvenskan. Men bara målskillnad håller de ovanför konkurrenterna Sundsvall och fansen laddar för seger ikväll. Just nu sitter vi och drar lite stories som vanligt. Det kan vara allt så här från, det är mest Bayern, men det kan också vara så här familjegrejer liksom, i och med att vi har känt varandra så länge. Roffe satt allt och fika, kom då. Roffe satt ju liksom så här vid, han satt ju på sin rad och drack kaffe. Och så kom vi, vi hade varit kanske på krogen innan då. Ja, när vi gick upp 93, Skyttehåll, när vi plockade hörnflaggor. Har du kvar hörnflaggan från Skyttehåll? Ja. Jag fick inte ha den hemma, för jag hade bara 50 kvadratmeter på ringvägen och Malin ville inte ha den i hallen. Jag sålde den till Tony för 3 vodka juice på Sinkenskrot. Var det Sinkenskrot? Så han fick ha den hemma för sin fru. Så att, ja, han hade väl lite bättre ordning då. Jag tog med mig gräsmattan från Luleå. Gick fram till Lassanrell vid bardisken på Kvarnen och frågade om vi skulle gå och röka. Jag bara, jag röker inte. Om jag har mattan från Luleå, ja, då röker vi. Nahir Erikar, Lars Rusa på frisback, muren, Nahir etta Kennedy och sen Solly, Erik och eventuella hålet och så Pablo då. Så har vi det. Inga konstigheter, Johannes? Nej. Kennedy lagkapten. Okej. Okay. Några mer tankar eller frågor där, grabbar? Annars går vi över till det som har med spelet i övrigt att göra. Vi vill ju gärna spela nerifrån så mycket som möjligt. Är det situationer där vi har inte kunnat spela i första läget? We couldn't play in the first time. So we take up the back 4. It looks like we're going to have a goal kick. Goalkeepers kick. Då kan vi komma hem Bartan. Det är lättare för ytterbackar att bli spelbara i det här. Och så börjar vi spela därifrån istället. Titta på de möjligheterna. Ytorna som kommer att vara runt om de spelar 4-1-4-1 med mittfältslibron här. Att vi utnyttjar de ytorna. Och då kan vi komma upp här och då är det ofta överflyttning där. Vi kan sätta bollen diagonalt in på antingen när Kenny har kommit in här. Eller när Hira på den sidan kvar där. Och samma sak från detta hållet när Lars kommer in. Det är därför det är så viktigt att vi överbefolkar den ytan. Så vi inte blir för breda utan har yttermittfältan långt in i det spelet. Yes! Och sist som vi började, då tar jag igen. Där är nyckeln. Buskap 1 steg framåt. Och så är det viktigt att bollföraren får alternativ. Så vi vågar ha rörelse utan boll. Så vi inte alla vill ha den på fötterna. Ta den i löpningar istället. Så blir det bättre anfallsspel. Mm. Good luck boys! Mm. Tack. Tommy, hur var det här då? Ja, du ser mysig ut, hörru. Lida.
upp härifrån så står vi och då har vi liksom bokat själva så här, så gör vi. Kan vi ta in lite folk också på våra? Så går jag alltid förbi Willemsson och försöker rycka hennes handväska på vägen hit. Tillsammans killar, tillsammans ska vi göra det här. Kom igen nu, boys, kom igen. Det är jättegrymt. Sen att man är kapten är en otroligt, det är en otrolig känsla också att man är en utav ledarna som ska leda det här laget också. Så att det är väldigt stort faktiskt. När du står där i spelargången och man hör just idag är stark, alltså det, och går ut där, det, ja, det är magiskt. Det är riktigt magiskt. Medan Oskan dundrar hoppas hemvändaren Linus Hallenius på att få spräcka sin nolla ikväll. Han är forward och en publikfavorit. Ett mål skulle betyda mycket. Det blir mer kvadrat än nästa träning. Detta är en magisk kväll för alla grönvita hjärtan. Hammarby tar över totalt i andra halvlek och matchen mot Syrianska slutar 6-0. Säsongens hittills största seger. Och jajamensan Linus Hallenius är en av målskyttarna. När matchen är slut tar han befälet över supporterklacken. Sveriges bästa lag när vi spelar så här. Ja, men det är ju fantastiskt. Så jävla skönt. Vi kan visa tjänster. Han står alltid analytisk. Ja. Från Norden, från Norsa Gullmarsplan. Ge oss det enda vi behöver. Ryan och Bira Kalimba. Hej Hammarby! Hej Hammarby! Hej Hammarby! Härliga killar! Bra bara er! Det är vi som är Hammarby! Det är vi som är Hammarby! Det är vi som är Hammarby! Hej grabbar! Och så har vi tre nya poäng! Mycket bra genomförd match och det är ett tecken på att det är vi
jobbar på just nu betalas ut i matchen också. Det gör ni jäkligt bra. Ska man leta något som är förbättringspotential så drar vi ner tempot lite grann själva ibland. Det finns ju ett uttryck som heter Kaizen. Som kom från japanska bilindustrin en gång i tiden. Det betyder ständig, oupphörlig förbättring. Och den, det är därför jag uttalar mig på presskonferensen efter. Alltså vi direkt går mot ständig, oupphörlig förbättring. Även när vi har gjort något bra. Och därför kan jag säkert uppleva som kritisk i vissa situationer. Men det finns en tanke bakom mig i så fall. Mycket gott, grabbar. Ses vi imorgon. Han har allt. Nästan han är, allt. Han är jätteduktig faktiskt. Ja, men här var det ju, så kom vi hit ju. Vi hade fått vår riktiga uppvärmning, 5 minuters jogging från hemifrån där jag bodde. Så kom vi hit. Då började ju det här mardrömsträningen kanske man får kalla det för, men samtidigt väldigt skönt när man gjorde det klart. Jag fick springa mycket backe tills jag spydde ibland. Stod han där bredvid mig men stöttade mig ändå till positivt. Han visste liksom det är det här som krävs. Det var ganska hårt, tufft för mig där i början, men jag kom in i det mer och mer. Så att min pappa ligger väldigt mycket i där jag har kommit så långt som jag har kommit. Det är mycket hans förtjänst också. Han har allt. Han har allt. Nästan han är, allt. Han är jätteduktig faktiskt. Det syns han har spelat stora klubbar i Holland och spanska liga. Det är stor liga. Det är bästa liga man spelar och göra mål mot Real Madrid. Bästa målvakt. Det är jättestor faktiskt. Jag kommer ihåg, det är klart att det har alltid kompisar, vänner som alltid pushar på en och går ut och har kul och ja men, till festa, du vet vad allt det här. Men det var väl så att min pappa sa ju till mig, om du vill bli någonting så får du lägga ner det där direkt. Och då får du fokusera på fotbollen och göra det du ska, för du har ju talang, du är duktig, men går du den vägen så kommer du absolut inte bli en fotbollsspelare. Det går inte att öppna den, eller? Så... så där. Oj. Ja. Vi plankar. Det här är B-plan. Det här är B-planen som sagt. Det var ju här vi spelade i alla fall när P15 och hela juniorer och så att det var här vi spelade våra matcher och B-lagsmatcher dessutom också. Ibland blev det faktiskt på planen också så att men som sagt, det är mycket minnen härifrån från min del också. Mm. I och med att jag har spelat mycket matcher och gjort mycket mål här med. Så det här känns också hemma som sagt. Det har varit mycket diskussioner hemma liksom efter matcherna. Då är ju farsan alltid, han har aldrig liksom sagt till mig typ vad duktig du är min son. Han vill inte att jag ska slappna av, för han vet att den dagen han säger det till mig vet han att jag kommer bli bekväm istället. Så att till slut så kände jag liksom att jag blev så otroligt stark. Kände mig lite överlägsen ibland faktiskt när vi spelade vissa matcher. Vi skriver den 28 augusti 2012 på Hammarby supportrarnas drömmar slår in. Kennedy är tillbaka. Frälsaren har skrivit på. Det är ändå ett beslut som jag har tagit när jag har haft andra kontraktförslag framför mig ute i Europa. Och nu är jag klar och det är roligt. Absolut, det ska bli jättekul. Sen dess är det inget snack. Han är nummer ett. Han är ikonen. Han är det främsta villebrådet för fansen. Du fan vad glad. Vilket fint mål gjorde du. Ja, tack så mycket. Ja, det är fan. Ja. Ja, de här, bara autograf på alltså. Absolut. Ja, jag ska köpa någonting till, hur gammal är ungarna? Leo, han blir snart 2. Ja, skriv bara lite. Vad ska jag skriva? Här eller? Ja, skriv om det går med den där pennan. Jag tror... Kennedys aura blir inte sämre av att han 2001 var med och skrev den vackraste Bayern-historien av dem alla. Fy fan vad glad du är! Det är så jävla skönt alltså! Det är Kennedy Bakircioglus känsliga höger som avgör var guldet ska hamna.
Vi satt och funderade på att snacka om det innan, hur det här kändes när vi gick till matchen idag. Och så spånade vi lite fram och tillbaka. Och då var det någon som sa alltså att det här känns ungefär som att man är på väg till att göra sin sexuella debut. Man vet inte hur det kommer att vara, men man anar att det kommer att vara alldeles fantastiskt. Det går inte att beskriva med ord, för att det här är en dröm som jag har velat uppleva. Så att just nu när jag har fått uppleva den här drömmen, man kan ändå inte tro, jag kan inte tro mina ögon än att jag har vunnit. Alltså, jag måste ta det lugnt, komma hem, tänka igenom det här. Det känns helt skönt, underbart. Jävla hjälte alltså. Är det bra eller? Ja, det är bra, det är bra. Härligt. Så fan. Det är en legend. Alltså, det är, vad ska jag säga liksom? Det är grymt att du kom tillbaka. Men det är kul att ni är glada. Det är därför vi är här, för att ni ska bli glada och lyckliga. Ska göra vårt jobb. 3 matcher kvar. Ja. Ni jävlar, tacka till alltså. Absolut. Ha det bra. Jag känner ett stort ansvar i Hammarby, eftersom jag är en ledare i Hammarby och ska leda det här laget till framgångar. Fast jag börjar närma mig 34 år snart, så känner jag också fortfarande den här otroliga motivationen. Den har aldrig försvunnit, den har alltid funnits där för mig. Jag har alltid älskat att spela här i Hammarby. Oavsett hur gammal jag blir, så kommer alltid den här motivationen finnas där. Liksom, när man ändå kommer in på plan och får se de här grönvita fansen som står där både hemma på hemmaplan och på bortaplan, är ju väldigt stort både för mig och många andra, tror jag. De är nöjda med mig, hoppas jag, och jag är väldigt nöjd med dem, och det är där det har blivit liksom, det är en kärlek som har funnits där, och därför har jag också fått den här att jag har blivit en ikon för klubben, självklart. Det som har kommit fram, det är väl många som just pratar fortfarande om SM-guldet. För det är det största minnet, det är liksom det största de har varit med om just under alla åren som har blivit. Liksom, att vi har lyckats med någonting som många kanske inte trodde. Vi var till och med nedtippade som att åka ur det året. Och men du vet, det är alltid det här. Du är en legend, du är en kung. Liksom. Det är en grej, liksom, man får just få höra en sån grej liksom, från de här människorna. Då känns det som att man har verkligen gett dem också någonting tillbaka. Det går ju rakt in i hjärtat. Liksom. Och för mig så betyder det väldigt mycket. Jag tror för de här människorna betyder det ännu mera. Vad ska man säga om Kennedy? Han är en fantastisk karaktär. Alltså, jag är chockad nästan över att han är en sån. Han är en av de som nog typ kör hårdast på träningarna, fast han har den historiken han har bakom sig. Så. Bra killar, bra! Ja, nej! Nej, men han har en sån inställning både på träningar och inför match. Han vill så mycket och han strävar efter nya mål, fast han egentligen skulle kunna vara en sån som bara slappar egentligen. Jag tror att han har mått väldigt bra efter vi har kört den här tuffare träningen. För han kommer förlänga sin karriär på grund av detta. Det är rätt så övertygad om. Och han är ju vår bästa poängspelare hittills i år. Nej, det är en ikon, en legend här ju. Det går ju knappt att beskriva. Nej, det är en fantastisk människa. Jättetrevlig att umgås med och en fantastisk fotbollsspelare framförallt. Och det är skönt att ha en sån i laget. Och sen det tredje så är han rik. Nu kommer han. Tjena, tjena. Tack så mycket. Finns ju minnen härifrån, så, ja. Som sagt. Jajamän. Är det äkta Hammarby-krog? Hammarby-flagga, Hammarby. Det är Hammarby överallt. Ja, jajamän. Matchtröjan, va? Ja. Här har du min. Tian här. Man ser att det är inte bra autograf här, jag skrev. Ja då, den har blivit bättre. Nej, men efter att vi blev hyllade där på scenen på Medborgarplatsen så gick man lite här och där, så att alla hamnade lite olika platser och så. Sen kom jag ihåg att jag hamnade här och
då var det ju helt smockat här och det sjöngs och det var ju världens liv liksom. Då kom jag in här och då bar de ju upp mig här runt kvarnen här och hela vägen. Så här, och så hade de mig och så var det flera stycken som gjorde det hela vägen så här. Och då var det massa sånger och då var det Oa Kennedy hela vägen och så här, det var roligt. Det var en fin upplevelse. Ja, jag ler. Jag tittar på Nacka där borta. Jag ler. Den största Nacka. Jag träffar ju ändå trots allt på ganska mycket Hammarby-fans som berättar ju hur stort det här är för dem om vi skulle ta klivet upp till Allsvenskan. Många tycker att det är som när vi tog SM-guldet. De har ju fått vänta så många år på den här ögonblicken liksom. Och jag tror och vet att Söder kommer explodera, tror jag. Hammarby hör hemma i Allsvenskan. Det är där Hammarby ska vara.